Scramble's in game, Grogu. Vem han? När man tradar Hunter för levelen? Eller för uppgraden? Du vet Queen 69. Han kör Pokémon nu. Men därför har jag varit så sugen på att köra någonting. Men han kör jag tror han kör Soul Silver. Han kör en Nuzlocke Challenge. Har du hört talas om det? Han får dö han så dör han. Alltså Pokémon måste han releasa honom på. Han förlorar ju starten med gym 1 liksom. Det blir tufft. Ja, det är. Och så var det något med kompisar. Slakta gymleden, eller han slaktade inte, han hade alla lite hopp, du vet. Get wrecked, så att han sa i chatten, för chatten trodde han skulle dö, du vet. Sen är det såhär, he doesn't know, skriver i chatten. Sen när han går till gymmet möter han typ Gary eller Rival eller något. Så dör typ två till nu. Han har det tufft. Is that world record? Ja, det var det. Det är en mängd. Precis.